SMI Fågelholk till Comedy och Magic Festival i Uppsala. Ja, hej Caroline. Hej. Nu är vi en av de som ska vara med och vi ska prata lite mer med dig om det lite senare. Men du ska visa vad det går för först. Ja, jag ska visa ett emotionellt trick för jag har nämligen skapat en egen kortlek och då skapas ett ganska speciellt band. Så Alexander, du ser ut att vara den mest känsliga typen i det här sammanhanget. Så om du tar ett kort, vilket du vill. Förutom just det. Nej, jag ska ta det, absolut. Okay. Visa det för henne, visa det för kameran, visa inte det för mig. Ja. Okej. Okay. Du har sett det? Okej, okay, jag har sett det. Och jag vill också att du viskar någonting vackert till kortet så att ni skapar en relation. Så? Okej, okay, okay, du har gjort det? Ja. Toppen. Och så kan vi bara, där någonstans kan du lägga in kortet. Lägga det här på, blir jättebra. Ja. Du kommer ihåg vad du har sett? Ja, ja, ja. Du kommer ihåg vad du har sagt? Ja. Toppen. För det du ska få se nu, det är någonting alldeles fantastiskt. Om du bara aktar din hand, ja, så kan du se att alla korten här, de är liksom olika. Och alla de här har jag en relation till, men ja, inte du. Nej. Om du håller ut ditt finger så här, Alexander. Om jag håller mitt finger. Så ska vi se här. Känner du någonting? Nej. Ingenting. Visst är det fantastiskt? Men du ska få se här. Jag tror att här får jag en liten känsla av att... Ja. Ja, men toppen. Men Alexander, om du nu känner så här, åh, men jag skulle vilja känna den här fantastiska känslan Caroline har gett mig. Så ska du få behålla den här. Och om du vill känna igen så håller du den mellan händerna och säger Caroline Raun, Caroline Raun, Caroline Raun. Så är jag tillbaka igen. Varsågod. Okej. Okay. Tack. Tack. Jag håller den alltså. Ja, okej, okay, jag håller den vidare så ses vi sen. Okej. Okay. Åh, ja. Oh, herregud. Jag...